Golfkommentatorn Göran Sackrisson har åtalats för grovt rattfylleri. Detta efter att han har blivit kontrollerad av polisen när han körde bil en kväll i december. Gränsen för grovt rattfylleri ligger på 1,0 promille och Sackrisson säger till Sportexpressen att han är djupt ångerfull och att det var en korkad och omdömeslös sak att göra. Sackrisson är 80 år gammal och har sedan många år tillbaka kommenterat golf för satt och skrivit för tidningar som bland annat Svensk Golf. Han har även berättat för sina nära och kära vad som har hänt och han tar på sig fullt ansvar för händelsen.